Ja, Henrik, nu väntar en bortamatch mot Rögle. Vad tänker du kring motståndet? Ja, men det är en tuff bortamatch, Rögle på bortaplan. Vi brukar göra bra resultat där nere, men det är en arena som är tuff att komma till. De har ett härligt hemmastöd, bra tryck i arenan, och de brukar komma ut och köra hårt på oss. Men vi får vara på tårna direkt från start imorgon och se till att göra en bra match där nere. Hur ser ni tillbaka på gårdagens CHL-semifinal mot Frölunda? Naturligtvis en jättetråkig och tung förlust som vi drabbas av, eller drabbas som vi sätter oss själva i. Jag tycker att vi sitter i förarsätet i första perioden, men sen drar vi på oss mycket utvisningar, och den andra perioden blir väl präglad lite grann av att vi får spela mycket penalty kill. Sen gör de några kassar där i sista perioden, och vi kan inte riktigt resa oss, tycker jag, från dem. Utan det är en tråkig förlust, men det får vi lägga oss bakom oss nu. Det är det som har varit och farit. Nu är det nya tag, och nu är det SHL och Rögle imorgon som gäller. Om man ser till förra veckan, så efter en väldigt sån känslofylld match mot Frölunda borta, gjorde vi en sämre match mot Oskarshamn, räddade upp det hemma mot Djurgården i och för sig. Men nu ser vi till att vi inte går ner i energi inför torsdag. Ja, men det är dagen idag nu blir viktig. Vi ska stänga matchen från igår nu, gå igenom lite video och sånt här. Sen får vi lämna CHL-äventyret bakom oss för den här säsongen och se till att vi studsar tillbaka och gör en bra match mot Rögle. Som du sa, vi studsade tillbaka förra veckan efter debaclet mot Oskarshamn, och det får vi se till att göra imorgon igen mot Rögle nu då.